Välkomna till en ny video och välkomna till en ny byggervän. Nu kör vi! Life is a winding road. No telling where it goes. Driving through days and nights. Won't stop for traffic lights. Stummen till toaletten. Den blir väldigt, det blir trångt om man säger så. Men den tar inte jättestor plats i vanen och det är liksom det här spacet man mycket hellre vill använda. Så nu gäller det bara att köta på och göra färdigt så långt vi bara kan. Så vi ska ta och dammsuga av lite här inne och fixa i ordning. Och sen sätta på plywoodskiva 8 mm på vardera sida. Så är vi typ färdiga. Regnar verkligen ute så att jag har fått öppna upp här nu supersnabbis för att jag ska kunna visa er för att annars blir det så himla grynig bild. Så att vi är typ nästan helt färdiga med badrummet. Tanken är att vi tror att vi inte ska ha någon dörr utan vi kommer bara ha någon slags typ draperi som man kan dra för. Smidigt, enkelt att lösa. Så annars har vi fått upp alla väggar i princip förutom den här lilla väggen här nere. Så den håller Daniel på att fixa för tillfället. Sen är vi fan färdiga med toan. Alltså herregud. God morgon hörni och välkomna in i kaoset. Det hände en liten härlig incident här igår. Precis när vi liksom har lagt ner för dagen. Vi orkar inte mer för att det verkligen ös regnade ute. Så jag ska bara gå och kolla så att alla dörrar är helt stängda och så att det liksom inte ligger och droppar in eller någonting. Kolla förardörren, eller den dörren där fram som vi har haft öppen, den dörren och gå bak här. Det regnar inte in vid dörren, det regnar in här uppe vid vår fläkt. Härligt! Så jag har märkt att det var droppar på typ hela taket här borta. Och bestämde mig för att ta bort den här, för att den här har vi bara liksom tryckt upp för att det ska se snyggare ut typ. Och sen ska vi skruva fast den i efterhand. Yes, det går ju supersnabbt så att vi inte gjort det än helt enkelt, vilket kanske var tur. Så jag börjar helt enkelt bara ta ner den lite på ena sidan och det fossar ner vatten. Alltså jag överdriver inte, det bara rinner och rinner och rinner. Och vi hade vår nya bänk här och det rann ner på bänken och jag bara, helvete. Så det var bara att hämta en jäkla massa papper, trycka upp här, låta det suga åt sig så mycket som möjligt, byta papper, ta in nytt. Sen har vi även tagit och plastat uppe på taket, så vi har lagt en plastduk ovanför och sen lagt massa tyngder, typ stenar, målarburkar, brädor har vi offrat, allt möjligt för att det liksom inte ska komma in ännu mer vatten för det ösregnar verkligen nu går på kvällen. Så att idag, innan det börjar regna igen, det ska regna typ hela dagen idag med. Men så är tanken i alla fall att vi ska försöka hinna ta ett
sjukt tjockt lager med täck 7. Det får se hur fult det vill ut där uppe, men det ska vara tätt. Jag vill inte ligga här på semestern och sova och det börjar regna och det börjar droppa in. Nej tack. Men jag lämnade med täck 7 inne i bilen, nej. Jag lämnade det till senare helt enkelt. Daniel ligger fortfarande och sover och jag kände på att jag vill gå ut och försöka hinna något litet i alla fall innan det börjar ösregna idag också. För det ska liksom regna 4 dagar framöver nu. Så att det finns liksom inte att vi bara väntar ut regnet, för då har det gått typ nästan en hel vecka på semester. Så att nu vill jag bli klar med den här skiten så att vi faktiskt kan använda den sen när det faktiskt väl blir fint väder. Så jag tänkte i alla fall gå på och försöka få fast de här skivorna. Igår så sågade vi till... Det här är vår fina lilla sittbänk. Så att den sträcker sig därifrån och ända bort hit egentligen. Och här för så ska vi sätta som en skiva för att det helt enkelt bara ska bli lite snyggare. Yes. Så jag tänker att jag ska försöka lägga till det här så som det ska vara sen. Och så ska vi ju sätta fast det med gångjärn, men det tar vi och gör sen när vi har målat allting, så slipper vi liksom täcka över dem och jada. Så, men den här kan vi ta och sätta fast, för att den lilla biten kommer att vara fast hela tiden, eftersom att den här är ju tanken att den ska gå hela vägen in egentligen, men det gör den inte, så att vi bara accepterat läget att den får stanna där. Yes. Fortfarande så här typ morgonrösten, ni vet när man vaknar och är helt så här rosslig i halsen. Fortfarande. Men klockan är typ 8 på morgonen så att det är ok. Jag tänkte att innan vi tar och går vidare så ska jag ta och städa i ordning lite, för att vi har massa saker inne på toan. Vi har massa blött papper, vi har massa annat som bara ligger i bakgrunden. Typ här, massa grejer. Här borta, massa grejer. Och lite så att det blir lättare att arbeta, så att alla verktyg är på ett ställe, massa saker som ska slängas. Ja, nu kör vi. Vädret idag, hörni, är så jäkla schizofren typ. Ena sekunden så blåser det, andra sekunden så börjar det ösregna, alltså ösregna. Nästa sekund så är det typ soligt, varmt. Så man pendlar mellan att få stänga för att det regnar och att typ ta på sig fleecen för att det är kallt, ta av det för att det är varmt. Så nu tänker jag att jag ska ta och använda det här snickerispacklet, spackla igen lite håligheter så långt det räcker i alla fall. Lite skruvhål och annat så att vi kan gå på och faktiskt måla också där sen. I don't wanna stay here now. Ain't gonna keep it low now. If you wanna go. Let's wrap it up and hit the road. I just got an awesome vibe. Striking the wind up close now. Liberty's on my mind. We've taken off, we've left the ground. You gotta understand that we get one chance, you will never regret the things that we'll do. Cause I wanna drive through the summer night. Så där. Det är spacklat och färdigt på de flesta ställena, i alla fall första lagret, så ska det ta och torka. Och nu har även Daniel tagit och kopplat in alla spottarna och vi har testat dem och det funkar så jäkla nice. Så nu ska vi bara ta och trycka in sladden här innanför och pressa upp dem, precis som jag gjort på den här borta. Limma fast dem, eller typ sätta fast dem på något vis. Så är taket och spottarna och allting klart. Så jäkla nice. Snyggt!
förklara lite. Bänken som vi ska ha här är tryckt men inte ihopsatt. Så jag kommer att gå därifrån hela vägen in dit. Och sen kommer det även att komma en bänkskiva här på som kommer vara typ sån bit. Så jag tänker att jag ska ta och skära ut, eller såga ut ett litet hål för kontaktuttag som ska vara här någonstans. Så att vi får bort den där fula sladden och helt enkelt kanske till och med kan koppla in. För jag kom på att jag har ju inte köpt kontaktuttag, så det hade varit asnice och typ... I och för sig ska vi måla först. Så det kanske inte var så himla bra idé ändå. Jag ska i alla fall ta och fixa ett litet hål så att vi kan sätta det kontaktuttaget sen. Det blåser typ hela bilen bara. Men det är bra. För att nu får vi testa om täckskjum som Daniel tog uppe på taket. Och bara liksom, och så vi har smetat över hela taket nu typ. Så att det borde inte regna in. Men nu får vi i alla fall veta om det regnar in. Och i så fall så får vi ta och lösa det innan vi åker hem. För att det ska regna hela jäkla veckan. Härlig första start på semestern, eller? Men det känns typ topp. Alltså det är fortfarande lite fuktigt sen igår, men annars så känns det typ topp i alla fall, så att det är positivt. Jag tänker hörni att jag ska ta och göra mig till mitt snyggaste jag, sätta på mitt munskydd, brillor och ta och slipa lite såna här, ja men det som jag har tagit och spacklat idag. Så slipa till lite, se om det behöver spacklas mer och underhålla mig med det typ. Så ser ni det här? Det här är typ 10 minuter sedan jag spelade in förra gången. Alltså, ja. Jag har i alla fall tagit och slipat färdigt. Så som ni ser så är det liksom slipdamm överallt. Och bara man gör så här så bara trillar det typ. Så att jag behöver hämta en fuktig trasa och typ någon spann eller någonting. Och bara torka av allting. Och sen så tror jag faktiskt att vi ska ta och börja måla. When I think about the way we used to be, when I think about the things it took from me, I know that I am so much better, better. When I look at what I've done, now I'm reborn. When I look at what I've won, I've come so far. I know I'm so much better. Baby, you don't belong. Let's do this. Eftersom att vi har börjat och redan målat typ ett vitt lager överallt på nästan alla ställen i hela världen, så tänker jag att vi tar och börjar med toaletten så att den får ett första lager, så att sen när vi ska ta och köra igenom hela världen ett sista lager, så kan vi som sagt fokusera på hela världen och inte massa lager på det här. There was something going on, that shade of doubt hanging around.